Jag ska rita och beräkna summan u plus v, där u och v är två stycken vektorer. Det jag gör då när jag tar och ritar det här då, det är att jag tar och placerar de här efter varandra när de nu pekar åt samma håll. Så vi ska se, då tar jag och tittar på den här röda vektorn först, den här u. Och så sen så tar jag och börjar här då och lägger den fem rutor. Så där. Sedan så har jag vektorn v där. Så att då lägger jag den sen efteråt med två stycken rutor. Oj, nu ska jag se om jag får den lika vacker. Lika rätt i alla fall, rak. Så där, två rutor. Så det där är u plus v, men nu syns den här lite dåligt. Så att då tar jag en ny färg och så sen så ritar jag över det här som jag ritade från början här. Så. Där har jag vektorn u plus vektorn v. Så där.